live stream, your live store now. Ja, done. Nu ser vi oss själva här då. Det är Tommy, vi ser det. Vinkel på kameran. Nej, då. Nu, där kommer Tommy. Så. Där är Tommy. Mm. Kan man zooma in på honom? Nej, zooma. Går inte då, då får man köra den. Men den spelar in ljud, så det jag säger, det spelas in på den här maskinen. Alltså det är sjukt. Nu ser vi motorvägen där uppe. Så kan vi rotera lite så. Där. Ja, ni ser sjön då. Kan ni ta ner kameran? Ja, vi kan ta ner kameran. Nu ser man där vi är här. Det går ju snabbt att justera grejer. Ja, skicka signaler. Ja, jag vet. Kanske jag liknar närmare huset. Ja, men ni ser ju där vi står nu. Se taket. Flaggstången. Den, kan du landa på den eller? Du, jag skulle inte försöka med. Nej, men det är det att den är så stabil. Alltså, den står ju där liksom. Då kör vi upp kameran lite. Jag filmar ju allt det här vi gör nu. Det är bra. Det går rätt ut på YouTube. Nej. Jo, det är bara så ni vet det. Köpte och... inte till det. Va? De ja. Köpte med. Det är 2 kilometer var det. Man kan köra 2 kilometer rakt upp. Ja, jag köpte. Nej, jag vågar inte. Jag vet inte vad man ska se högre än detta. Man ser ju typ allt. Men vi ser hur det ser ut ovanför månen. Ja, det då får du köpa en egen kan jag säga. Om du vill kvadda. Jag ska bygga en egen. Hur ser du hur mycket batteri det är? Det är där. Jaha, 80%. Mm. Det är drönarens batteri då. Ja, ja. 87. 70. Ja, jag menar det. Ja, nu kan jag stänga av kameran här. Eller filmen. Så. Ja, jag behöver filma ändå. Nej, men nu kan man ta fotografier. Mm. Om man vill det. Hur man nu gör det. Jo, just det. Man tryckte på en knapp här. Det var denna sin. Här tar man fotografier. Då tar vi ett foto. Klick. Sen är det ju... Står ju fortfarande en livestreaming. Ja, men då stängde jag den. Du klickar ju på att filma in. Jaha. Mm. Du filmar ju... Stäng av den. Jag tog ju vid.